vergriffen i. Jag hade glömt dig. Hallå. Hallå. Andreas. Hej. Var är du? Jag är nere i minen. Jag orkar inte vänta medan du höll på att starta. Jo, men var jag är nere, men tydligen har vi jävla massa gungar. Jag gick till vänster, tror jag. Bara rakt fram? Nej, och svängde höger sen. Nej, fan, en återvänd. Det var? Svängde höger. Första eller andra eller tredje? Första, tror jag. Måste vara. Sen bara gick det rakt fram. Ja. Yeah. Kommer typ till en cave. Mm. Där uppe är jag någonstans. Jag hittar dungeon. Ja, jag vet, jag rensar den. Vänta, men måste. Jag tar måste. Mm. Mina torches är slut. Jag har 27 med mig. För jag försöker hitta diamonds och shit, alltså. Ja, vi bara hitta diamonds detta avsnittet för vi ska göra kondensor. Försöken. Ja. Jag kommer inte ihåg vad vi gjorde sist. Det var ett tag sedan. Mm. Nej, det är du som är slö. Jep, jep. Ja. Jep. Konstigt. Jag är så van för XP när man miner. Mm. Kan jag hoppa ner här? Ska fylla två buckets från caven med lava. Mm, är det bara att smälta? Mm. Jag har tagit allt den. Måste. Jag ser ditt namn. Ja, ja. Långt där, ja, där borta. Ser också här ditt. Här är nu. Oh, diamonds. Oh shit. Åh, oh. Jag ramlar ner. Jag kommer där, jag ser vad du dog. Jag var typ nästan precis här. Tror jag. Jag ligger alltid ett skräp. Diamond! Holy s***, motherf***. Får inte svära. Det är fan inget. Va? Du sa till mig att inte svära. Jo, du får svära, men inte... Lillbrorsan hade en föreläsning om att man inte ska svära för han orkar inte edita. Nej! Han sprängde upp alla dina saker. Seriöst? Ja, Diamond sånt. Ja, då var den serien slut, så det var trevligt att ni tittade. Tack så mycket. Nu ska jag kasta ut datan. Nej, seriöst alltså. Ja! Var är du? Jag är på väg ner. Kunde du inte bara hålla ditt lilla spillevink-kropp därifrån? Nej. Men jag försökte hoppa upp. Jag vet inte vad. Jag kan inte snacka och spela samtidigt. Helvete, jag kan inte koncentrera mig. Oh my god, jag tar dina saker istället. Du är ful. Kolla, vad gör alla creepers här? Ja, kom igen. Smaka på min knytnäv, din lilla skit. Nej, lavan. Aj, som fan. Fan, upp till damage, hade inte jag fullt liv? Jag hade fullt liv och leder. Kolla, men seriöst. Han ligger en diamond, han ligger diamonds. Jag har dem. Ja. Yeah. Jag har dem. Fuck. Jasså, räddar dig. Jag slår dem med string. Jag fick två diamonds. Jag har båda diamondpicken. Åh, bra. Allt annat skit där, men fan diamondpicken. Och så fick jag ändå nog två diamonds. Det är lugnt nu, det är lugnt. Tja. Det är en creeper där uppe, men... Nej, för jag ska ligga ner minor root, eller sapphire, ska man. Nu kommer creepern. Nej, han vänder. Kan jag få grejer? Jag har string, liksom. Fuck, jag känns inte säker på att creeper, han här. Häng med här. Yes. Ja, den var ju fin. In your face. Där. Så. Åh, tack. Hej och välkomna, då fortsätter vi vår sätt. Ja, vad hade du egentligen med? Det är skitmycket. Blåa stenar och röda. Det är kvittor. Mat.
Eller har du någon extra torch? Mm, jag har 22, så vi har vars 11. Ge mig någon stund. Jag räddar 2 diamonds. Om det var mer då så vet jag inte, men... Har du mitt svärd? Ett blått? Ja, men... Vad hade jag för svärd? Vet jag inte. Jag hade ett blött. Nej, jag var död. Whatever. Jäklar vad har spawnats. Whatever, bro. Har du... Wow, fel. Var? Där. Skyller på den som är. Jag började äta guldet här. Fick du lava bucket sen? Ja. Har du... Ja, bara en. Akta bakom, akta bakom, akta bakom, akta bakom. Fuck out. Creeper. Ah! Har du sticks? Nej. Och wood? Nej. Wooden planks? Jag har inte trä överhuvudtaget. Större unge. Wooden är en annan sak, planks är en sak. Jag stänger av detta vattnet så vi lättare kan fly. Yeah. Och här är emeralds och sånt här på det hållet. Fan, jag är helt paranoid, jag tycker jag hör saker av honom. Kom hit och... Var det en creeper? Mm. Nej, det var en... Nej, det var... Hade du buckets? Jag har en med lava i. Kan du tömma den och ta vatten så vi kan göra obsidian? Men, det skulle ju först ha lava. Ja, men det kan du väl fylla sen igen. Här är ju lava här. På två ställen. Diamonds! Var då? Där du sprängde? Nej. Här har jag guld. 3, 4. Tror jag hög ner. Creeper. Vi får en record! Vi får en record! Här ska vi inte ha någon record. Ska jag tömma lavan? Mm. Här är skitmycket grejer här i den caven. Den där lopsen av för. Jag hittar en uranium. Nice. Jag ska bara springa och slå min... Nej, men jag... jag ska springa och säga till min hund. Back to my... Springa och slå en hund. Andreas gay, Andreas gay, Andreas gay. Jävlar. Va? Han försöker dra loss lappen på vår matta i tv-rummet. Så fort jag reste mig sprang han iväg. Nu kommer han här. Jag lägger dig. Vad ska jag göra med vatten? Gör obsidian. One. Vänta. Va? Jag har 6 diamonds. 6 diamonds. Det är man behöver en. Har vi inte 4? 5? 5. Vart är du vägen? Var är du? Oh! Aj. Kan jag plocka upp nu? Skit. Detta är rullet. Riktig underhållning. En. Fast vi bara 4 men tar 5 så kan vi bara kondensa en sen till nedoptal och sånt. Åh nej. Jag tappar ner en i lavan. Dina dumma fan. Ja, men man brukar fånga dem ifall man sitter nära. Jag har 2. Jag har 3, men då behöver vi inte mer. Jag har ett nytt flö. Let's go up. Plocka det som... det man fångar. Hämta något i för fan ner lavan. Ingen kommentar. Ett du. Ja, precis, jag tog det. Nej, det var emeralds. Nu tar jag lava igen. Behöver du hela det där? Så. For fuck's sake, jag kan inte hoppa.
Kronos. Kronos. Det är istället en kul. Den grekiska guden med tiden, eller vad det är. Jön Flund. Mm. Okej, okay, typ. Ra. Lokal och Ra, det är något av det. Solguden. Han är av Wizard 101, en level 78 gubbe. Ra! Så kommer han ut sen. Den styr hela fågeln. Du ska höger. Lurad. Dumbass. Lurad, det är här, ditt dumbass. Karma. Hi, my name's Earl. Oh, oh my god. Jag slår dig med lite benet i huvudet. Nej, fan. Sluta nu. Slösa. Fan ska vi med det? Jag ska ha benmjöl av dig. Mm. Ska knåda dina ben. Okej, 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 jag bor massa shit nu. Ta tin där och... Jag har smält. Jag har 16 här. Titta vad fina grejer jag har. Jag tog lite marble också. Vad är det för kist? Yes. Jag menar shit kist. Sånt som inte får plats i den lägger vi där. Shit i kist. Okej, så ser jag om jag kommer ihåg det utan tio bara. Jag kan. Kan du aldrig kan på en kist? Nej. Jag vet den ju. Jag... En typ obsidian längst ner. Ja, vi bara var en kist. Snurr i den kisten. Tand där ner. Men vi har ju grejer ner. Oh. Vi är dum fan. Jag hade ju lagt den där. Vi behöver två smootstone. Två iron. Har vi det? Nej. Nej, jag smälter två. Fan är det man gör. Allt ett kul man utan det. Charcoal. Vad är det? En... Du eldar träd, va? En wood. En wood. Eldar. Jag har det här. Jag gick ju precis ut och hämtade en. Ja, det var väl enödigt när vi har en liggandes. Eldar då? Ja, i vänster. Nej, till höger. Eldar tar vi... Lägger i lite guld. Här är en charcoal. Nej, jag behöver inte. Du fick den ändå. Whatever. Iron och en redstone. Är inte du trött? No. Nej, men Kronos ligger här bredvid mig. Fiser och allt vad han gör. Så. Jag får vara damned. Vad en kod. Jag tror att de har 6 diamond, men den är exakt. Ja, det blir exakt. Men sen kan vi kondensa. Fan, då har vi inga diamondskor kondensa. Nå, så jag måste sitta ner igen. Andres. Mm. Men faktiskt jag som hittade dem. Ja, du hittade dem som sprängdes upp. Ja. Och sen hittade jag de diamondsen där som blev tillräckligt. De 4. Så. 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 Ja, kolla, jag har uppdaterat Swag's texture pack. Det är mycket snyggare nu än vi gick ner en sån. Plus de har fixat här inne i den. Tada! Gör lite obsidian. Gått in en uranium. Om det går väl 4000. Så. Räcker det med stack? Jo, äsch. Vad ska vi kondensa? Jag vill kondensa. Jag vill kondensa något. Skitkondensa. Sapphire. Nej, du behöver ta allt. Nej, men vi ska göra Sapphire. Vad ska vi göra det för? För att det är roligt.
Kolla. Fan, men inte upp allt Nikolajt, vi behöver det till... Vi ska göra Red Power-grejer. Jag lämnar väl. Nej, det gjorde jag inte. Hittar de 22. Scheisse man. Om lite mat. Jag har en stack då. Jag ska ha Jag har en stack med stack nu och du får inget. Jag får en halv stack. Jag bara skojar. Kondensa lite wood. Där. Gör några stick som vi kan ha med ner. Wow, vad ska du med det? Byggmaterial. Man vet aldrig när man behöver det. Jag lägger in wood då. Akta nu för sapphires när han ligger där. Gör inte kist.